Ja, hallå, Wikegård här. Blev inbjuden till att battla mot Torbjörn Axman. Vi ska tala om lite grann varför hockeyn har en sån försprång på handbollen. Handbollen är ju för mig, det är stenåldern. En häftig sport, men lever kvar i 60-70-talet. Jag ska tala om hur ni ska ta er ur de här jävla startgroparna någon gång. Kom dit, sign up, ställ frågor, var med.